Sanders Ghost är egentligen en grej som härstammar från, jag tror, först i början 1850-talet började man med det, och det är en reflektion utav din egen bild på en glasskiva, eller som här inne ska vi göra båda delarna, både på en glasskiva och på en folie, en tunn folie. Och man har börjat använda det på teater där man belyste en gubbe som står nere i orkesterdiket i princip med jättestark strålkastare, eller gaslampor hade man då. Så hade man en tunn glas eller film ovanför uppe vid scenen, och då reflekterades bilden upp dit, och då kom man liksom, ja, det är därför det heter Pepper's Ghost. Pepper var han som kom på det, och Ghost för att man använder det till spöke simulationer på scenen. Veckan före påsk arrangerade Riksutställningar en workshop där målet var att bygga två varianter av Pepper's Ghost. En mindre pyramidmonter och en större konstruktion tillräcklig för att exponera en människa i naturlig storlek. Deltagare från fem olika institutioner fick chansen att från grunden bygga anordningarna och även diskutera möjligheter, svårigheter och tillämpningar med tekniken. Jag har fått tillfälle att vara här i 4 dagar därför att vi får praktiskt testa och bygga hologram, eller Pepper's Ghost är det ju egentligen. Och min uppgift just nu på centret är att projektera kommande basutställning, och vi ska hitta bra sätt att visualisera forskning i lite större format gärna än bara skärmar. Det här är en teknik som jag tror många museer är intresserade av att jobba med. Just att få en, just kombinationen mellan den här Pepper Ghost eller hologramtekniken, och framförallt att få den här interaktionen mellan det som man projicerar och besökaren eller installationen eller föremålet. Tänk dig en stenåldersmänniska eller en forntidsmänniska på något sätt som du kan kommunicera med, som finns i bredvid dig i full storlek. Det vore häftigt. Det är en teknik som jag skulle vilja undersöka mer. Jag håller på att bygga en Pepper Ghost som ska bli en kikare, som man ska kunna se spökskepp komma glidande igenom. Och tanken är att man ska kunna se igenom den, så på andra sidan ser man folk och utställning som går. Man ställer en transparent genomskinlig duk, om det är en glasskiva eller om det är en tunn plastfilmen är liknande, i 45 grader mot den som ska betrakta illusionerna. Och då kan man under den här snedställda glasskivan eller duken placera ett föremål eller en bildskärm eller en projektion eller liknande, och då reflekteras den projektionen i glasskivan. Och samtidigt som någon står på andra sidan glasskivan så kan man uppleva det som att den här reflektionen svävar i luften. Vi bygger upp allting från grund och botten. Sågar till skivor och spänner upp dukar, räknar ut vinklar, sätter upp projektorer med speglar. Och om allting stämmer så lär vi hålla på kanske i 2 dagar med det. Och sen de sista 2 dagarna så ska vi försöka skapa innehåll då. Förhoppningsvis är vi gör ett innehåll som man kan vara interaktiv med. Det är det som det lite går ut med. Om man kan interagera med hologrammet hade det varit rätt roligt. Det jag har jobbat med under den här workshopen är 2 olika storlekar av den här hologram. Det är inte ett riktigt hologram, men Pepper's Ghost-effekten. Det ena är som en liten pyramid, 3-sidig pyramid. Och därför, för att man då ska kunna betrakta ett föremål från 3 sidor, och då har vi använt en 40-tums bildskärm. Och då när man gör materialet som ska visas måste man ju splitta upp bilden i 3 bitar också. Och när man gör en stor variant av fullskalemodell där man då betraktar illusionen från ett håll, ja, då är det ett exemplar man lägger upp på en projektion eller liknande. Det är inte så att det finns färdiga hologrammjukvaror, utan man får utgå från vad man vill göra och skapa materialet efter det.
mycket pill och fix innan det fungerar? Ja, mycket vinklar som ska hit och dit och stämma. Och, mycket teknik, ljusförhållanden. Och, så innan du ens kommer till den, hur du ska applicera det på en besökare, till ett museum eller till ett event. Mycket precisionsarbete då, kan man säga. Ja, det är mycket precisionsarbete och mycket... Det som ser väldigt enkelt ut liksom, när man ser det på plats. Så wow-effekten föregås ju. Kanske veckor av förberedelser skulle kunna tänka mig i sådana här fall där vinklar ska räknas ut och ljusförhållanden ska beräknas. Så att varje litet steg tar ganska lång tid. Och så, som sagt, hela tiden måste man ju ha fokus på vad ska du använda det till. Kunskapen som jag får med mig hem, det svåra är innehållet, hur man interagerar med det. För det är ju det vi har haft som mål, att hitta ett sätt att interagera med Pepperghosten eller hologrammet. Då. Och hur man som besökare får en belöning för det man gör och ser. Vi har gjort olika experiment med att man ska gå upp bakom Pepperghosten och försöka agera med en figur och konstatera att det är svårt. Då. Och då gör man det bara för publiken som står framför och tittar på det. Man får inget direkt själv. Så att det, där har vi mycket att jobba med för att få ut något användbart som ger en mervärde för besökare. Eftersom jag är tekniker så tycker jag tekniken oftast är väldigt enkel. Så att det är alltid innehållet som blir problemet. Få det här som ger det här extra. Så man har någonting med sig. Som man har lärt sig något mer eller blir mer nyfiken på någonting. Jag tror inte det blir så mycket investeringar, för på det här enklare billigare sättet med Pepperghost som vi jobbar i mindre format så är det relativt billigt, så att jag ser inte att det är någon större investering. Det är möjligtvis dataprogram för att kunna hantera det och utbildning, kunskap att hantera det. Vi håller på att bygga basutställningar just nu och vi har faktiskt redan fuskat lite grann i Västerås med att göra en eld ovanför en masugn. Med en sån här Pepperghost-teknik. Men vi har ju gjort den mer på känn. Så tänkte att vi kunde få lite input. Vad vi har gjort för fel. Så att vi kan rätta till. Så att det blir ännu bättre. Våran masugnseld som vi har. Trots att det är mer än 150 år sedan professor John Henry Pepper tog patent på en metod att framställa en 3D-liknande illusion, används hans Pepper's Ghost än idag. Tekniken är inte svår och inte särskilt dyr. Det knepiga är snarare att hitta vettiga användningsområden, ett meningsfullt innehåll.